Hallå, prickar det. Och så kollar vi en gång till då kanske om det är någon som inte har anmält sig som vill vara med och flyga. Så går det att lösa i sådana fall. Men... yes. Nej. Då kör vi igång. Jag streamar min skärm. Då så, idag ska vi gå mot Batumi och Batumi hamn och flygplats, och terrängen runt Batumi är intagen av fienden. Det ligger fraktfartyg inne i hamnen som vi ska slå mot. Det finns fientliga fartyg utanför Batumi som skyddar Batumi som vi måste slå väck. Och vi ska slå mot flygplatsen och mål vid sidan om Batumi. Vår huvudsakliga hotbild idag är fartygen som ligger utanför Batumi, och det är luftvärnet som står grupperat vid flygplatsen och i hamnen. Nedanför på sydsidan av floden som är här så finns det också lite fientligt. Det är inget rent luftvärn, men det finns stridsvagnar och liknande som kan skjuta finkalibrigt. Röd 1. Ni ska slå mot de här fraktfartygen som finns i hamnen. Hotet där är luftvärn och fartygen utanför. Och ni har en tid i målet på 9 och 22. Ni startar Vasania. Och så landar vi allihop sen på Sukumi gemensamt. Och det är gruppchef som väljer vapen idag. Som vanligt när jag gör så är det så att det ligger 0,55 hela vägen. Så att ni får lägga farten själva på accelerationspunkt. Ni kommer komma enligt den här sträckan in. Och efter så går vi norrut igen och så landar vi Sukumi. Fraktfartygen, de ligger här, två stycken. Här borta ligger ett fartyg. Där ligger ett fartyg. Här står luftvärn. Så ni får välja vapen efter bästa, vad ni tycker är bäst att gå in med. Är det bara de fyra som ska tas bort? De här fyra ska tas bort, ja. Det ligger några fler på vid. Så. Ja, de här är ju sådana statiska som ligger default. Så det är ju civila fartyg. Och det är folk som saknar om de försvinner, eller? Ja, det kan det ju vara. Ja. Röd 5. Har vi, vi har röd 5, ja. Precis. Då ska jag säga så här att röd 1, eran målpunkt ligger ju på de här tre första målen här. Luftvärnet och de här två fartygen. Och röd 5, ni har det här luftvärnet och de här fartygen bortre här. På eran målpunkt. Så ni har en fördelning egentligen. Så man kan säga att röd division har hela det här målet. Så att det fokus kan ju vara att fullständigt slå ut det som ligger här. Och 9.23 har röd 5. En minut efter då i målet. Blå 1. Ni ska slå mot flygbasen och slå på mot plattan. Samma sak här. Det är luftvärn. Helikopterna finns där såklart. Och fartygen står utanför. Ni startar Tbilisi och ni har 9.20 i målet. Ni väljer också vapen efter egen förmåga. Ni kommer ju komma den här favoritvägen här. Ni kommer gå över höjderna här. Så hitta in i dalen. Gå i dalen. Ta er fram. Och så styr in och anfall mot basen. Kommer det vara flyg i luften? Där vet vi inte. Eller är det bara på platsen? Det är ju risk att det helikoptrar i luften. Det är det enda. Okej. Okay. Någon annan jakt känner vi inte till.
vi vet, det är inte säkert att de står på plattan. De står på plattan. Och det kan vara flyg i luften, det där du säger. Ja. Ja. Men då är helikoptrar. Det ser ut så här. Här står det platta plus massa klargöringsfordon, tankbilar och så vidare runt om här. Det står ett luftvärn här inne också. Som det gäller att se upp med. Det står ett luftvärn här borta i banändan också. Fartygen ligger ju här utanför vattnet. Så att ni tänker på det. Så att ni inte efterskott bara styr rätt ut här. Förhoppningsvis så är fartygen rensade. Men det är ju förhoppningsvis det. Blå 5 kommer komma samma väg. De var? Har två mål. Ja, förlåt. Fråga. Var tog helikopterna på för då? Här. Ja, de står mitt i smeten där. Ja. Och står ett luftvärn här. Mm. Och det är helikopterna som är målet. Det är det som är målet, ja. Det här ska slås ut. Mm. Nej. Blå 5 ska slå mot ett artilleri. Och de har även luftvärnet som står i bortre änden av banan. En minut senare på anfallstiden. Samma väg. Kommer komma här. Hitta ner i dalen. Gå in. Följ floden. Anfall. Här står det. Snyggt parad artilleri. Och här borta står luftvärnet. Så ni har ju två målpunkter i eran CK. Ni har det som kallas för target 1, alltså artilleriet. Och ni har target 2. Så ni kan ju fördela i gruppen vem som slår mot vad. Eller hur ni genomför det här. Ni fick en tid i målet 9.21. Så jag räknar med att ni anfaller runt den tiden där. Blå 9 har vi ingen. Hoppar vi över. Gul 1. Är tanken att de ska slå de fientliga fartygen som står utanför kusten. Vi vet vad som står där. Det är Molnias. Och sen så finns det naturligtvis luftvärnet innanför, men man bör ju aldrig komma så nära överhuvudtaget. Gul 1 är den grupp som har första tid in i mål. För det är ju bra om de här fartygen är rensade innan både röd och blå ska in. Ja, så på det här sättet. Detaljerad bild. Fartygen ligger på rad och man kommer norrifrån. Molnia. Så ligger en ubåt i mitten här som vi gärna får slut också. Radarbild från spaningen. Lasse får flika in, men den är tagen norrifrån vid riktning 150. Kusten ser man väl här uppe. Ja, just det. Men det var så ingen störning alls ifrån dem. Okej. Okay. Lite märkligt. Men hur nära kom ni så att säga? Ja, jag gick aldrig närmare än... Det här är ju 120, så att jag ligger på avstånd 10 mil ungefär från. Mm. Ja. Jag tänkte... Ja. Jag vill inte gå närmare. Nej. Jag vill gärna komma hem. Just det. Röd 5. Längre ut i havs så ligger det Grischer, 4 stycken. Hot här är Molnia. Naturligtvis Grischerna. Har fått 9-18 här. Den här är inte lika kritisk. Hotar inte kusten på samma sätt. Men här kan det ju vara bra att vi har en viss samverkan mellan gul 1 och gul 5. Beroende på hur det ser ut. Tidhållningen idag är så pass... Ja, förlåt, vi kan ta först och titta på den här. Fartygen ursprungsmässigt ligger på en lång linje så här och har en strävan att gå in. Så de är under rörelse de här fartygen. De ligger inte still, de är på väg in mot Batumi. Och du har fångat det här Lasse lite grann. Jag vet inte om de har grupperat sig här lite grann och är på väg inåt. Ja, alltså två enheter var det alltså. Och det var ganska mycket störning också ifrån dem jämfört med för gul 1. Att, ja. Det är bara gå på. Det jag ska säga här är att gul 1 och gul 5 är de grupper som har minst tid på sig idag. Vi har
cirka 12 minuter på oss bara när vi kommer in på uppdraget idag. Röd och blå. Ni har nästan 20 minuter på er. Så att ni kan ta det lugnt och komma iväg och tänka igenom allting och så vidare. Men gul division har det lite stressigt. Sen är det ju lång flygsträcka så att vi hinner flyga in tid om det skulle vara så. Man kommer iväg lite sent. Men det viktiga i dagens uppdrag är ju att vi kan rensa lite här ute till havs innan både röd och blå kommer in här. För att blå kommer ju komma den här vägen ut med floden. Och ska ju ta vägen någonstans. Det är ju berg här också. Man bör ju ta vägen någonstans. Det är inte så kanske smart att gå rätt över det här målet och styra norrut. Utan ska man bryta vänster kanske. Det där får ni tänka till på. Och ni har ju hela vapenpaletten idag. Men vi får bara ha övningsammunition idag. Mm. Det är inte 30 mm utan det är 12,7 mm och sen övningsraketer då. Ja, de gröna. Alla gröna där. Ja. Alla gröna får ni bara ha idag. Mm. Oj då, det blir svårt. Mm. Kasta hårt. Och slå någon i huvudet. Mm. Några frågor ifrån... Vi behöver nog prata lite vapen i blå 1 i alla fall innan vi... Mia kommer hjälpa oss med servern och jag har sagt 2020 till honom. Och då klockan är 2012 nu någonting. Mm. Klarar ni på 8 minuter? Ja. Jag är med här på en sån så att ja. Sen är det till morgon. Ja, här med toppen. Ja, vi säger 2020. Mm. Då kickar vi igång servern så får ni den tiden på er nere i grupperna. Låter bra. Och... Behöver någon mer tid så får ni anhålla om mer tid. Mm. Bra. Hade vi någon mer som kom in som inte var uppskriven fortfarande? Tyckte det plingade lite förut. Ja, men det kanske var Mia som kom in. Ja. Ja, annars om det är någon som har frågor kan ni hänga kvar. Jag hänger kvar någon minut här. Mm. Framåt. Då är vi alla där. Hallå. Hallå. Ja. Som sagt, det blir lite stressigt idag så om vi tar målen. Det är mest det vi bör planera, antar jag. Och jag tänker mig när vi kommer vid B3. Så tar vi lång flank vänster. Och vi tar målen som är gruppen. Norrifrån till syd. Till exempel jag tar det mest längst upp i norr. Och sen Uno ska jag säga. Och nästa sen Velvet och Mackenan. Vad sa du? Ja, jag tar nästa till vänster om där och så vidare. Ja, precis. Och sen höger ut efter anfall. Exakt. Vi skjuter alla och sen svänger vi alla samtidigt. Så att vi håller ihop. Vad är det vi ska skjuta på någonting? Det är Grisha, Albatross. Ja, men vilka vapen är det? Jaha, RB15 tänker jag. Ja. Standardinställningar. Har vi 4 sådana med oss eller 2 eller något? Vi tar 2. Ja. Det går inte med en 2. Nej, okay. Precis. Ja. Men ska vi skjuta båda på en gång? Eller? Vi slänger alla båda på en gång. Okej. Okay. Ja. Vi får ju se hur de är separerade. Jag tänkte först att vi... jag hade lite planer på koder. Men vi får nu se hur de ligger. Jag tror det blir okej att vi gör fix på den vi siktar på och slänger det vi har. Jag tror det blir bra. Om man tittar på den i briefingen, den kartan längst ner, så de är ganska tätt ihop. Och då hade jag tanken att vi skulle köra någon kod där, men för konvoj. Men
Jag tror inte det blir så med det fallet, utan vi, som sagt, vi siktar på den vi ska sikta på och gör fix och så blir det skitbra. Eller alltså en nav på respektive, ja, från höger till vänster. Vi uppdaterar när vi, när du stiger upp, så öppnar vi radarn allihopa och fixar upp på målen och så fäller vi. Ja, precis. Mm. Och sen när det gäller tiden, när vi hoppar in i våra maskiner så knäppar vi in tillsammans tid. Och jag tänker mig att vi sätter Mac 085 på B3. Så vi har den som... Hur sätter man det? Efter man har satt tiden och allting, slår man då 085 och så B3? Tack till. Ja, okay. Precis. Ja. Ja, vi går igenom det samtidigt. Ja. Så. Okay. Så blir det jättebra. Trålande. Det är nog, ja. Jag tror det är allt. Har ni frågor kring det? Nej. Är det någonting ni kommer på? Som jag glömmer. Ja. Nej, men det är nog rätt bra. Vi taggar det. Ja. Känns det bra? Ja. Det känns jättebra. Okej. Ja, på vägen dit. Flank vänster. Det blir i princip mycket flank vänster. Och när vi landar också är jag tror det blir lång flank vänster när vi landar också. Vi tar ett varv över plats och sen så banan är 30, tror jag. Det svänger alltså höger då. Men ja, vi får se. Och det är med trafiken. Ja, så först flank vänster och sen när vi börjar närma oss lång flank vänster. Ja. Ja. Och sen gör vi fix och sen så slänger vi fiskarna. Hur gör du fixen? Du går upp, tänder radarn och sen så styr du in med den här korset, va? Styr du... Ja, och sätter du på den punkten där du ska... Ja. Vi ser det så. Man tar det där TV. Först löser man upp det med TV, va? Sen är det... Nej, du tar T1 först. T1 så du kan flytta på kruset. Ja, precis. Och sen TV, så får du din position. Och sen i ditt fall så siktar du på den som är den punkten som är längst till vänster. Ja. Av och fyra. Men det är ingen krav för att vi ska kunna skjuta att göra det där krysset. Har du radarbild så kan du lägga radarbilden rakt fram bara. Okej. Okay. Annars, du snackar om i sådana fall BX8, va? Ja. Då måste du ju ha det, men då måste du köra i anfall, misstänker jag också. Och ha en kod, va? Ja, precis. Mm-hmm. Men jag tror inte det behövs i detta fall. Nej. Det känns så. Jag har gjort det någon gång, men det var länge sedan. Men det löser sig, tror jag. Ja. Spännande. När vi flyger ut, flyger vi några dalar ut så där på något sätt? Eller vad, går vi på höjd? Eller hur kommer vi ut i havet? Jag ska säga... Ja, vi håller oss standardhöjd. Vad nu det är, det vet jag inte riktigt. Vi går det in lågt... Kanske mellan 200 och 100 någonting. Mm. Från B3. Det är ju inga höga berg på vägen. Nej. Alltså. Nej, det tror jag inte. Nej, det är det inte. Men det är lite dalar och sånt där. Ja. Om man vill. Har du kikat innan idag? Vad sa du? Har du varit här innan idag? Ja, jag har varit här innan idag. Ja. Så det var ut... Ja, nej, men det är ovanligt lite berg, va? Okej. Okay. Det är mest där borta i öst när vi kommer från. Jag tror det är en del berg där, men sen så blir det ganska platt sen.
förmodar. Det är sig. Va? Ja. Klockan är 20:20. Så man ska hoppa upp nu. Trycker vi refresha. Yes. Foothold. The area is ugly. Kommer upp. Är den uppe i servern? Nej, men jag brukar serva eller söka på pingvärdet och på nosig. Va? Då kommer det upp någonting som heter Serious Ugly. Men det är någon tysk server. Ja, det låter allvarligt. Ja, man kanske inte ska titta sig i spegeln eller någonting. Nej, den är inte uppe ännu i alla fall vad jag ser. Nej. Inte om den heter nosig. Ja, det öppnar man inte gul 8 Victor 87. Bra, då ligger du efter mig. Ja, jag ligger sist. Sa du gul 8? Ja. G8. Ja, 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 det stämmer. Det är jag som är 5, 6, satt 8. Fel nummer. Okay. Ja. Men du sa att vi ska ligga, Gallo, du sa att vi skulle ligga vänster, va? Det innebär att trean och fyran ligger på högerflanken. Nej, han sa vänster. Han sa vänster. Ja, flank vänster. Flank vänster, då ligger, då ligger tvåan till vänster och trean och fyran till höger. Nej, tvärtom. Nej, tvärtom. Flank vänster. Ja, flank vänster. Då blir det tvåan. Rotetvåan är vänster. Ja, jag har varit förkyld för länge. Hjärnan är bortkopplad. Men sen i själva anfallet så ska vi ju liksom ligga i långflank. Ja, just det. Så var det. Då släpper vi in där ju då, så är det klart. Yep. Perfekt. Där kommer den upp. Batumi. Jaså? Amen. Jaså? Klicka refresh så kommer den. Nu ser jag. Japp, ser den. Där kommer det. Det. Jag har den inte än. Nu ska vi se här. Batumi, tack för det. Gul. Ja, den går i nummerordning norrifrån. Gul 5. 87. Där var det. Okej. Okay. Ja, det är fint väder. Det är härligt. Oj, helvete, det är mörkt. Nej, det är fint ute. Jaha, det var bara öppningsbilden som var mörk. Ja. Mörkt och fint. Ja. Jaha, ja, nu var det bättre. Jag skulle säga 80. 1. Ja, som vanligt. Markström. Vi alla tar Markström. Och sen när jag säger CK redo kan ni säga ert nummer. Så att ni är redo. Så knappar vi igen allting. Ja. Yeah. Chief, turn on the ground power. Copy. Power is now on. RB15 sa du, va? Yep. Är det Fredrik Programmer Anti-Chip, va? Fredrik är det, va? Ja, vi tar väl den som är näst längst upp. Aha, under MT. Under, vad sa du? Under MT. Jaha, är det den? Och då får vi med oss grejer där, okej. Okay. Ja. Super. Och ska vi ha någonting längst ut på? Ja, jag vet inte. Behövs det egentligen? 24, de väger ingenting. Klart vi ska ha IR-vapen med oss. Ja. Kan ju ha 4 stycken nu. Det var väl helikoptrar bara. Som hot. Ja, men de värmer bra så att. Okej, okay. Ja, då tar vi det. Menar ni byter ut på 3 och 5 också? Jag lägger under hela
Så man får 74 med också. Men om du tar den som ligger först där i raden så får du ju 74 gratis. Det är bara att lägga till 24 där. Exakt. Jag är redo för att programmera C-koden ifall du vill köra ensammas. Ja. Ja. Ska se, var är vi någonstans? Där är vi. Och det är bana. Vi skulle vara på 98. Bana 13, ja. Startar vi den neråt. Eller? Jo. Bana 13 ska vi starta. Ja. Det blir neråt då. Ja. Ja. Har vi alla säkert igång? Ja. Då trycker vi in cartridge. Och laddaren. 99. LS. Och sen går vi ner till takt. In. Trycker 9 på B5. Och sen ändrar vi till tid. Och trycker 09. 19. 18. Var det 18? Mm. Ja, det var 18. Tack så mycket. Då ska jag bara ändra. Noll, nio, 18. 00. På B5. 5,5 minut. Och sen 085 på B3. Tid också. Är det tid in eller takt in? Ja, tid in och tid in. 085. 00 efter va? Ja. På B3. Ja. Och så får vi nu sätta den på B på B4 också. Samma dag. Okej. Okay. Jaha, det räknade jag inte på. Jag tror inte det blev... 0,85 igen på B4 också. Ja, precis. Perfekt. Aha, nu fick jag 8 minuter nu när vi la in dem lite snabbare. Ja. Mm. Jag fick minus så. 19 minuter. Alltså. Men. Ni hänger på mig så blir det rätt så. Mm. Hur lång tid har vi kvar nu, ni som har rätt tid då? 8. Ja. 8. Ja, men då kan jag göra om det då. Var det 09? 0918. På B5. 0918 00 B5. 7:31 säger den då. Ja. Ja. Och så 0... Mac 085 ja, på B3. Jag tror den hängde med då eftersom jag hade gjort det tidigare. Så. Ja, det tror jag också att du har rätt nu eftersom du hade rätt tid. Ja. Då gör vi så här. Ett öga bara. Och landning var på 90.09 va? Ja, stämmer det. Så kommer vi va? Köra någon radio check och sånt också. Ja, det kommer. Jag ska bara fixa lite här. Jag ska bara stänga av. Jag ska muta Discord. Gruppen är Victor 81. Anmälan.
T4. Test, det gruppen Viktor 81 möter start. Blå 1 anmälan. 2. Blå 1 anmälan. 2. 4. Det blir se lokin i gruppen gul 5 bör taxa till bana 13 om man kort. Då taxar vi till 13.
gruppen riktar 51 mot start. Gruppen gul 5 bromsar i 100%. Zon 3 om 3, 2, 1 och släpp. Fem från blå 1. Du hörde fått lite lågt. Här är uppåt. Blå 1 ställer upp 2-3. Blå 4 på plats. Gruppen blå 1, 7 minuter plus. Blå 5, vad har du för tid till start från blå 1? Ja, vi ligger en minut efter, det gör så möjligt. Får ni gärna rulla fram, vi ställer upp bakom er. Ja, det var det. Vi tar oss lite framåt. Gruppen gul 5 ända till kanon 3. Ända. Framför oss klockan 11. Vi ligger och släpar lite tid, så jag gasar på lite så kommer det gå. Gruppen är gul 5, armarna. 6, 7, 8.
Gul 5 från gul 1. Vi ligger strax bakom er och ligger lite efter i tid. Så vi kommer gå i 06 plus och passera er. Gul 1, gul 5. Vad ska du upprepa? Ja, gul 1. Vi ligger strax bakom er. Och ligger lite efter i tid. Så jag kommer gå i fart 06 plus för att passera er. Uppfattat. Gul 5. Eran vänstra sida just. Ja. Kontakt.
Ja, gul 1, gul 3. Jag tänker att vid brytpunkt 3 så kan ni börja ta fart och så lägger ni er en minut plus. Ja, gul 3, det är uppfattat.
redo kan du ta fart. Gul 3. Gul 5, CV1. Gul 1, gul 3, brytpunkt 6 bör ligga på ditt mål om du vill göra om den till nämnt. Guld 3 är uppfattat.
kul 4 går mot 5-5, så att uppfattat. Korrekt, kul 4. Kul 5, jag tycker. Fyra skjuter. Fyra skjuter, gå tillbaka till P4. Guld 3 avlossat, gå tillbaka till P4.
rapport från fyran, målning är destroyed. Bra jobbat. Gul 2, förbered insats mot den södra ekot, det södra ekot. Så. Fritt anfalla, gul 2. Gruppen gul 5, ända till kanal Adam. 09, Adam. Sukumi, gruppen Victor 81, inkom på syning, går in över plats, bryter höger och går in för landning på bana 30. Victor 81 bryter. Hjulet kommer ut.
Victor 87 lämnar banan. Alltså taxi, är det så? Ja. Du har inte de, titta på min policy, där ser du två prickar. Och sen måste en prick rakt under. Ett steg till så har du landningsljuset. Vi ska se här. Det som jag har på nu, vad, du ser att det lyser framför mitt flygplan om du trycker in framåt. Ja, det är, jag tror att det är taxiljusen. Det är taxi. Du står tvärtom här, va? På den här. Ja, och som... Då har du en bakåt som har en olandningsljus. Det blir som lite mer ner och de här två ljusen. Ja, längst ner är väl taxiljus. Och sen så längst upp är väl landningsljus. Alltså så in i... Utanför, va? Ja. Julhuset. Eller vad det heter. Mm. Det ser helt sjukt ut i alla fall. Ska vi stänga av eller? Ja, det låter så för jävligt. Vi kan väl snacka igenom vad vi gjorde för någonting. Jag måste säga, jag ber om ursäkt för mina samlingar i början. Jag vet inte vad som hände, men jag blev lite efter i första svängen du gjorde det där, va? Av någon anledning. Det var mitt fel helt och hållet. Nej, men, sen är det då det här med fart och sånt där. Och jag vet att ni snackar om era jävla varvtal. Alltså. Och det är fullständigt ointressant. Alltså. Utan farten är ju det som är intressant. Då. Sen om man har EBK eller tungvind, det spelar ingen roll. Utan vet man farten så är det lättare. Men du läste ju fart och grejer. Och ändå så gjorde jag 3, kanske 4 försök innan jag var på plats. Och det var pulshöjande och ytterst irriterande. Och det var totalt och hållet mitt eget fel. Och jag vet inte varför. Det kanske var fel på ärtsoppa. Körde du kilometer i timmen på draken eller när ni frågade efter fart? Ja, vi körde kilometer i timmen. Ja, det gjorde ju vi också. Va? Så det, jag tycker det är lättare med den om man får kilometer. Den där jävla med macken, va?
Ja, jo, mack kan man ju göra också. Men, det är lite enklare att avläsa det, tycker jag. Ja, jag vet inte, men de här attackgrabbarna, de satt ju och åkte där i ökningen uppe på Sotenäs och runt omkring i landet med 550 i division. Va? Och det är klart att om man flyger då med 550 hela sitt liv, va? Ja. Då får man ju en insikt vad varvtalet ska vara. Mm. Men vi gjorde ju aldrig det, utan vi höll ju antingen 10 meter eller 150 meter i anfallsgruppering till varandra. Och då ställer man in den gas man behöver ha till det hela. Och sen var det ju så att det var mycket lättare att samla i verkligheten än det var nu när vi var här, när jag bar mig dumt åt i det hela. Sen själva anfallet här, jag vet inte, fartygen hade flyttat på sig ordentligt alltså, söderut. Mm. Ja, jag har en liten förklaring till det, att vi kom in på fel vinkel. Vi kom in så att det blev nästan som att fartygen låg på bredden. Alltså på rad efter varandra, nästan. Ja. Så jag tror att alla, ja, som ni sa, jag tror att alla gick kanske på ett fartyg. Alla raketer alltså. Nej, ja, men Mackanen, du har ju träffat två flyg. Nej, jag har mest poäng utav alla, va? Men jag har träffat ett fartyg, står det. Mm. Men jag tror faktiskt som att du säger att vi får se på TechView, va? Du har nog rätt. Så jag skulle ju egentligen ha gått mer söderut. Jag har dratt oss vänster en stund till innan vi... Men jag prioriterade tiden. Ja. Fast det skulle jag inte ha gjort i och för sig. Överraskningsmomentet där, men... Men alltså det var ju helt enkelt så att den positionen som vi hade fått i lång latitud, den stämde ju inte eftersom båtarna hade flyttat på sig. Ja, jo. De hade gått söderut, ja. Och så kan det ju vara i verkligheten också. Men vi hade ju radarn, så den borde vi ju ha hittat, va? Ja. Men jag måste säga att jag såg inte något fartyg förrän på 60-skalan, va? Jag såg bara tre stycken. Och jag såg en störning. Och det var det för... Men man ska ju fälla innanför 60 för att de ska åka fram. Ju, ja. Så att det är ingen panik om du fäller på 55 eller någonting heller. Men man kunde ju se dem på 120. Men fäller du där inne 55, då börjar det bli farligt i svängen att du blir nedskjuten av en griffa. Hurra! Ja, de är farliga med sina robotsystem så att säga. Så att... Ja. Jag tror att det är rätt så tufft att ta en grisha med 0-4 när man ska in på 30 km och skjuta. Så att säga. Definitivt. Ja. Jag vill bara kommentera det där i början. Alltså, det var ju mycket det var mest mitt fel att det blev struligt där. Jag svängde utan att kolla. Fast jag visste om att det var tre stycken flygplatser. Jag hade inte något ont utav det, utan jag tappade efter lite i starten av någon anledning, och det är ju så här att tappar man 150 meter här så är det lätt 200 meter och sen går det åt helvete. Det var mitt fel alltid, det var inte ditt fel. Men var det svårt att ha kontakt med mig, eller var det svårt att... Ja, när sen eländet började med överfart, flyga förbi, hitta in överfart igen och flyga förbi. Alltså då stiger ju pulsen, som du sa, va? Och till sist blir man ju riktigt arg på sig själv. Vad håller du på med alltså, va? Sen kanske det är så att om man nu är gruppchef så behöver man kanske med en hel grupp bakom, så behöver man inte svänga allt för tidigt. Om man nu ska höger ut, utan man kan ju gå rakt fram en liten bit innan man svänger, va? Ja, det var kanske lite för tidigt. Men jag tyckte ändå att det var ganska lugn sväng. För min del skulle det ju inte vara några problem, eftersom jag bara skulle ligga på din vinge. Ja. Det gjorde jag inte. Men den som är 3 och 4, va, är ju tacksam om inte ettan svänger smack direkt, va? Utan, ja. Vi har 3 flyg tillbaka hemma här. Ska de inte vara 4? De har en förlust. Lash har gått i backen, va? Okej. Okay.
förstår. Alltså de har inte träffat mycket om man tittar på skåren här. Tre flygplan har de träffat. Alltså det är en jävla massa Oakley har träffat 43 stycken. Det är väl soldater då han har dödat. Plus lite annat skit. Mackarna leder. Ja, han gör det. Det är fint. Frågan är om han tog mål ner då. För den borde väl ge 2000 poäng. Vi ska nog se det som att gul 5 leder. Ja. För ni ja. Har inte pratat ut om det för, för mig. Men hur många ekor såg du Mackarna då? Ja, egentligen så såg jag två tydligt och så var det en som jag tror var två som var ihop. Det var ju där jag sköt. Men jag är inte säker på, när jag tittade sen på utanför så såg jag ju raketerna, eller de gick över sjön tajt va. Men de vände upp mot den här samma båt va. Men det är säkert så att det var ubåten som ser inte svagt. Det kanske det var, för i sådana ja. Fall så det skulle inte vara någon ubåt där, det skulle vara fyra grisar. Ja, det skulle inte vara någon ubåt. Jaha. Men alltså, om man nu skjuter i nav, så när väl roboten är iväg va, så bryr den ju inte sig om vad du har ställt in för någonting om du inte har någon BX-punkt va. Nej. Utan den letar ju där, så helt enkelt så... Om det bara var Mackannen som träffade, så vi andra, vi hade taskiga robotar alltså. Ja. Nej, jag såg robotar träffa fartyget och sen så såg jag att någon träffade och då löser till mig. Den är skadad och sen blev den röd i mitt fönster här va. Mm. Men jag tror att andra hade skjutit på den innan. Ja, men jag fick ingenting och det står ingenting på den här. Nej, samma med mig. Men faktiskt det att om man nu... Om man skjuter i nav och det finns någonting i samma sektor så att säga va? Ja. Så ska ju robotarna plocka det, men det gör inte det. Nej, det har blivit skitdåliga robot 15 alltså. Ja, det funkar inte. Om man skjuter två stycken så kolliderar de också med varandra på vägen va? Japp. Ja. Så var det inte i början när vi började flyga detta, för då var de ju det värsta. Det sänkte ju en sån, sänkte ju en båt lätt liksom. Men som jag flög mot fartyg förra, som tvåa till Stellan sånt, då sa han ju att vi skjuter en åt gången för de kolliderar. Ja. Och det kan ju också vara en sån sak eftersom vi sköt båda två på en gång, att vi inte kom fram till målet för att de kolliderar. Och det ser vi ju inte på någon score alltså. Möjligtvis på Tacrio sen. Jag sa ju det till er då. De har sköt ner en där. Men det kan ju vara att de kolliderade två stycken då. Mm, det kan ju vara. För jag såg att det var att det, någon inte gick fram till båten. Men vi får se på Tacrio. Det är intressant att se. Det får jag. Han kan se till att han går igenom alla. Om man skickar iväg en robot 15 utan programmering, då är den... Då är den som en helt öppen målsökare. Den ska ta det som den finns framför sig. Och finns det fyra mål så borde den ju ta någonting, tycker man. Det heter pitbull heter det va? När de bara går det som är framför dem liksom. Det, och du kan det bättre på F-18 och sånt där. Ja, F-18 heter det då pitbull och bara tjuff. det är farligt. Hörni, ska vi ju hoppa upp till Årsson? Ja, visst. Och de absolut. Flyger ju här i vilt här, så att det tar en stund innan de kommer. Men vi har kanske vi kan mer att säga kanske. Ja. Det gör vi. Okej. Årsalen. Ja. Okej. Nej, det vill inte. Ja.
Det var bara vi som ville hoppa upp här. Ja. Jo. Vi hoppar väl ner igen. Det blir en massa hoppande. Jaha, vi är bara du och jag. Uppe. Ja. Ja, vi gör det då. Vi går tillbaka då. Okej. Bak på den som är så lätt, va? Mm. Och sen när jag flög, jag vet inte om det var första gången efter, eller efter ett par gånger i alla fall, så kom jag in med en Philip som var mycket tyngre då. Och divisionschefen stod ju på märket och jag satte mig med en jävla smäll. Så jag punkterade ett hjul, va. Mm. Men det var, och så sa han att det som du gjorde, du var rädd för att ta tillbaka spaken, så du förde fram istället, va. Mm. Och då daskade du i, så han. Ja, det hände ju inget mer än det, än ett hjul som var punkterat, men det var, så sa min kompis till mig som var gammal i gamet, tror jag på sig, så sa han, du lägg på lite speed och det är 2,500 meter bana nästan på F1, det var långt, det var 2-3, stötta lite, var inte av oss, stötta lite istället. Ja. Och sen när man lärde sig att flyga det, så kom man in med 290 och så bara choppar man gasen och så satte man sig med 230 med spårre och huvudhjul samtidigt, så att säga. Ja. Och inget märkvärdigt med det, så att säga. Nej. Men i början var det ju kamp. Ja. Ja, jag fick en jävla utskällning för det där utav flygchefen också där, som var, han var ju sen lite dum i huvudet, va? Men han hängde ut med en sån där långfång för den här landningen. Men sen var en underbar divisionschef. Jag kommer ihåg, han sa bara, ta skärm, sa han. Så tog skärmen och så stannade jag på banan och så fick de ju plocka in mig. Och så kom han till mig när den här flygchefen hade hängt ut med mig. Och så sa han, hörru, bryr inte om honom, han är en gammal attackpilot, skit i honom. Så. Ja, ni hade ju skärm, så vad fan kan man ju använda? Ja, ja, jo, men... Alltså jag tror jag hade haft en styrautomatpass, nu blev det ju någon översväng, men jag tror jag hade 6,5-7G i landstidsfaktet, va, på den här mätaren som satt där. Veckan. Får vi se hur det går.
Du kan ju inte få sparken. Nej. Men det var jag ju rädd för. Fan alltså, den här flygchefen. Dessutom hade gjort en grej till. Vi fick göra en övningsflygning ut i Gävlebukten, va? Ja. Jag vet fan inte vad som hände, men ja, soppan tog slut. Så att jag landade på F-16 istället för att gå tillbaka till F-1. Och det är ju sån här, va? Ja, men alltså det gick ju bra. Mm. Men det var ju så man skulle ha en följelärare då, va? Ja. Så på Kylas, han kom som en jävla Jehu på låg höjd in, och han var väl på plats när jag var på final på F-16. De där två grejerna ihop, det fick jag skit av flygchefen för. Samtidigt så, det var ju rätt så bra att jag sagt att det här går fan inte. Och hade det varit idag så hade jag bara stigit till 5000, dratt av gasen, och så hade man fått plus 6% i tanken och kommit hem till Västerås. Alltså. Ja. Men det visste jag inte då, när jag var ny. Alltså. Ja, det är helt galet det där. De där jävla... Spännande år och många, många minnen som har gett ett annat grått hår. Alltså. Jo, men den här jävla känslan om att hela tiden blir sparkad, va? Den har följt med mig hela jävla livet, alltså, i stort sett. Ja. Den var otäckt. Jag hade inte en enda kontrollflygning på UB. Jag smög nog i mitten bland allt. Så en dag var det dimma. Och vi flög ju de tvåsitsiga Vampire. Och så sa de att dimman ska lätta. Men vi gör så att vi sätter en lärare i högersits. Bry inte om dem. Och så flyger ni flygning precis som inte läraren var med, alltså en ekoförmåga. Och vem fan fick hon med kapten Svensson, första läraren i flygtjänsten? Ja. Och jag startade återtvåan, han började skrika på mig redan i starten. Ögonmärkena aspiranten. Och så, ja, så vi kom ju upp över molnen och låg där på en talflyg. Och han borde med att göra alla möjliga jävla mycket. Och sen på toppen av en loop så tog han tag i visiret med en sån här skydd på. Smack, så drog han ner det. Gå ur. Så. Ja. Och det gjorde jag, och så började jag skulle resa horisonten som stod i alla hörn. Då satte han flygprogrammet i horisonten. Så sa han, ja, en fejlandning på grundinstrument. Och det gjorde jag. Det gjorde en fejlandning på grundinstrument. Men han skrek hela tiden. Kursen, höjden, farten. Och så kom ner anmälningen efter flygningen. Ja, aspirantens avancerade flygning har jag inget att säga om. Men aspirantens instrumentflygning vill jag knappt sätta godkänt på. Aspiranten ska få ett extra pass. Han klarade på det där själv, garanterat. Ja, och så... Jag fick inte flyga med min egen lärare, utan jag flög med Felix. Och vi flög där under skärmet helt jävla pass, upp och ner och höger och vänster, 90 och höger och vänster, och banken är ut och ut och klamir och landar. Och så, vad fan skulle du ha det här för? Och sa han, du är inte bäst, du är inte sämst. Det här är ju lugnt och fint, glöm det här, sa han. Det var flesta lärare på Ljungbyhed var skitbra, alltså det var ju helt galet. De var ju skitsnälla. Ja, det var lite olika. Jag vet en kompis som kom, de som var flygrädda kom ju dit. Men de som ville flyga på förband, de blev ju tvångsplacerade, va? Ja. På Ljungbyhed. Du ska till Ljungbyhed. Nej, så jag ska flyga här. Nej, du ska till Ljungbyhed. Och en av dem där känner jag ganska väl. Så när han kom dit så sa han, hörru du, nu får du tre elever här. Se nu till att sparka minst en, så kan du med och spela golf på eftermiddagarna istället. Oh, och det var ju för fan 70% som fick sparken, vet du. Ja, hoppar ni upp sen. Jag håller sådana här, är redo. Okay. Ja, vi gör det. Men vi har lite skitsnack här, förstår du. Inget var. Jesus. Ja. Det är fint.
Jaha, vad gör blåa 1 då? Har de konferens? Så. Lyfter upp Björn där också, så har vi samtliga. Där står de. Tjusigt. Alltså. Jonatterna. Snyggt. De hade jag ju fan inte hittat ändå. Ja, det är viktigt. Vi ska se här. Jag ska ta öppna upp en tackview samtidigt här. Så. Så. Och. Så. För de som vill hänga med när vi pratar så lägger jag upp en tackview samtidigt här så vi kan se vad vi höll på med idag. Jag tänkte att vi skulle ta det lite i ordning. Vi hade ju Gul som skulle först in över målet och rensa lite. Så vi får väl börja med Gul 1 då, som skulle in 9-17 och plocka bort lite båtar. Jag ska först bara visa. Se vart vi startar här någonstans. Här. Vi stod ju på lite olika baser idag. Vi stod på de här tre baserna här i runt Tbilisi. Och det var ju Gul 1 och Gul 5 som hade först, som skulle iväg först. Så vi startar på tid och mötte en Gul 5 som svängde höger efter start. Och vi hade tänkt att svänga vänster för att göra en överflygning över basen här. Men det gick ju bra. Vi hade ju visuellt så vi såg varandra så det var inga kollisioner ändå. Tack och lov. Ja, såg ni oss där Gallo eller? Ja, i sista sekunden. Ja, det var så. Okej, okay, ja. För jag såg er och tänkte ja, men vi går nog. Så jag varnar lite där att vi stiger lite så att går de nog säkert under oss. Ja. Vi i röd 1 stod ju rakt under er. Och vi såg bara en skock med flygplan som flög åt alla håll. Så vi började undra vad hände här. Stod ni i röd 1, stod ni här borta eller? Ja. Och vi kom väl nästan över där ja. Ja, ni flög rakt över. Ja, precis. Och vi det var lite tittade rätt fram och bara så en skockflygplan åt alla olika håll. Vad i helvete? Det var normal 70-tals flygseparation det där. Ja, det var det. Va? Ja, jag tänkte det. Då tänkte vi så går vi över till Blisi också och visar upp oss innan vi går iväg. Vi såg er. Ja, härligt. Här var lite kul i allting. Gul 1, våran taktik var att komma fram här till våran B4 som låg här uppe och där släppte vi före andra roten som var Mats och Defrag va? Och skulle gå in först och lägga en salva mot norra och södra målet här. Och här kommer de och det var Defrag som fick iväg skott där och Mats fick haveri på sitt fiber hemma så han blev utkastad. Men vi fick bort den norra och sen var det ju lite bråttom. Vi skulle slå på den södra för jag såg att vi hade, var det blå som var på väg in här förstås? Röd. Och tänkte nu blir det problem, nu hinner båtarna skjuta. Så jag hann inte få iväg skott i tid egentligen. Men till slut fick jag... Vi såg på båten när vi gjorde vårt anfall. Ja, så vi, till slut fick jag iväg skott och slog ut den södra där. Och sen gjorde vi en sista försökattack på ubåten där, men den fick vi inte. Nej, den gick ihop roboten där, såg det som. Ja, så det var väl rapport från Gul 1. Någon som vill tillägga något från
från gruppen. Nej. Då släpper jag ordet till gul 5. Ja, bortsett från starten så det blev lite si och så med våra mål. Vi kom in lite galet eftersom jag prioriterade tiden. Vi skulle annars ha gått mer söderut och så att det blev bättre med att få in raketerna på olika mål. Men det är så som att vi bara fick en ett fartyg. Att ni alla fyra samtidigt eller? Ja, det var också ett problem som vi inte skulle gjort. Ja. Okay. Okay. Men det kom vi på efteråt. Eller när de andra kom på, så att säga. Okay. Alla robotarna gick mot samma mål. Det är så att säga. Ja. Vi hade lite funderingar på att knappa in kod också, men nej, det blev inte så. Har ni de andra, har ni andra någonting att tillägga på det? Det är som Stellan sa förra veckan att om man skjuter dem båda två på en gång så är det risk för att de kolliderar med varandra också, va? Men det såg ju inte ut så här, utan det såg ut som de bara gick på samma mål så att säga. Mm. Men det har jag sett när jag har skjutit att de plötsligt de svänger ut åt sidan och så svänger de ihop pang innan målet. Ja. Hade ni någon BX8 eller sånt där igång eller? Nej, vi tänkte för det från början, men jag minns inte hur jag tänkte att vi skippade det. Det var nog för att hur det ser ut på själva spaningsbilden. Det ser okej ut där, men sen tänkte jag inte riktigt på att båtarna går ju söderut också. Och sen, ja, sen så blir det ju ett ganska dåligt läge. I och med att de ligger på rad. Då prioriteras bara den ena skeppet. Så det blev som det blev. Ja. Hur funkar det, Lasse? Om man ser till spaningen, det säger så här att du får... Hur var tanken där när man skulle slå mot fartyg? För fartyg rör sig ju. Ja, du tar ju och lägger ut en M-punkt, va? Mm. Och så letar du reda på ditt mål och så tar du och flyttar M-punkten dit. Så vet du vad målet är. Sen tar du och kör igång BX8, lägger den på ett mål. Mm. Och sen tar du och bestämmer varifrån roboten ska flyga. Lägg ut en BX7. Och har man då valt till exempel Unconfined Area med 840 och en 2, så brukar de dela upp sig. Men frågan är hur långt de låg ifrån varandra. Låg de ganska brett, de här fartygen? Ja, och då är det nog inte så lätt. Jag tror inte det är så lätt att ta det då. Utan då får man nästan ha en målfördelning innan. Ja, precis. En målfördelning hade nog varit rätt där. Ja, jag tror jag också det. Jag tänker mer på när du gick ut på spaningen, om man lokaliserar fartyg. För attacken kommer ju inte 5 minuter efter, utan de kommer ju långt senare. Ja, jag tog bara som och ville bara bekräfta att de låg där, va? Mm. Men gjorde inte jag med. Jag vill inte gå närmare. Jag vill inte ta en bild på dem, för då börjar ni skjuta, va? Mm. Ja, exakt. Utan det ansåg jag, och uppgiften var ju inte att hade attacken velat haft mer hjälp, så hade jag legat kvar då och kört en skuggningsfunktion, va? Och gett ett exakt läge, men det var ju inte aktuellt med det. Nej. Nästa gång kanske jag kan göra det om du vill. Jag tror att på grund av att de rörde sig ganska mycket så hittar vi ju inte målen där de skulle vara. Så att jag hittade inte något mål i alla fall. Utan, men nu när vi sköt Uno så jag siktade på den tredje båten uppifrån. Ja, men du fick låsning och någonting, men fick alla låsning utom jag då? Nej, men låsning vet jag inte vad jag fick. Jag körde ju på radarn och jag släppte mot fickan. Jo, men låste du och fick din M5 till ett mål alltså? Jo, vi gjorde väl alla fix på sina mål.
Nej, jag gjorde inte det för jag såg ingenting. Jag såg men det kvittar alltså. Det kvittar ju. För då går ju efter den första. Där ja. Så det kvittar ju. Vi skulle behöva BX. Jag skulle ju kunna träffats ändå så att säga. Men problemet för min del var att jag såg inte något eko förrän på 60 kilometer. Okej. Och det vet, jag vet inte om ni andra gick såg inte, och ändrade era M5 till det. Det vet jag inte om ni gjorde. Gick ni upp på 500 och kollade igen? Ja, och jag såg de flesta skeppen på alltså 120 km avstånd. Det gjorde jag med. Jag såg tre stycken och fixade på den längst till vänster. Men det hjälpte inte för vi kom för mycket norrifrån. Vi skulle varit lite ner. Men ja, ni kommer ju i linje här ja. På det sättet. Och det är klart, då ligger de och skuggar varandra här, ja. Skulle ju kanske behövt få någon vinkel på dem då. 90 grader mot hade varit perfekt. Eller BX-punkter hade ju faktiskt funkat att lägga ut en BX-7 här och, Kör ni på max radarstyrka då? Ja, ja precis. Men om du ska lägga ut en BX-7 så måste du först lägga ut en BX-8 och då måste du hitta målet så att absolut. Säga. Och för mig så hittar jag inte målet och jag var tveksam till om ni andra också hittade målet så bra och ändrade position så att säga. För det första när man svängde runt och kom ut över vattnet så var vi redan under 100 km va? Så vi var redan inne på 120-skalan va? Så vi hade inte så mycket tid och pilla egentligen. Nej, det är just det som är grejen också. Om jag frågar er alla andra så detta gick ju på tid. Vi skulle hålla en tid. Jag prioriterade tiden. Annars hade jag säkert gått ner söderut och gjort det mycket bättre. Men vad ska man prioritera i så fall? Det beror ju på underläget va? Och man vet ju inte, har ni fått en anfallstid så vet man ju inte om man ser det hela taktiskt så kanske det är fler företag som är ute och flyger också va? Så att man ska nog försöka hålla tiden vid målet. Och ni hade ju en tid som du säger Gallo och det är ju helt rätt, man ska prioritera tiden. Det tycker jag också. Och det var ju det som var lite problemet här för oss. För oss var det mer kritiskt att vi höll tiden egentligen. För det var andra grupper inne i skotthåll här. Mm. Och det gjorde vi inte på andra målet. Höll vi inte tiden. Och det kan man ju se här att då är redan röd och blå är redan inne i målområdet. Och skottet kommer egentligen 9:22:30. Mm. Och vi hade måltid 9:17. Och för det första målet får vi bort 9:17. Strax innan, jättebra. Men andra målet får vi inte bort. Det får vi bort för sent. Och det kunde ju, nu var det inga förluster. Nu sköt inte den här båten. Men det var inte bra för, vi kan titta på de andra grupperna nu. Ska vi börja med, vem var först in? Det var blå. 1. Ja, vi bestämde ju att vi skulle köra på robot 75 först. Men det var så att vi körde en första roten med ARAC, långa skjutavståndet. Och en släpande roten med robot 75. Försökte jag hålla också tiden, men det gick väldigt fort in när det var visuellt. Ja, men ni är på tid här. 9:20, kolla vilken tid. Ja, 9:50. Ni är på tid i princip. 10 sekunder före. Ja. På första skott. Andra skott i tid. Så det var ju tråkigt. När vi insåg läget där så var det ju upptagning direkt och skott. Och sen så... Det var ju... Vi hade motmedel med oss allihop också. Eller första roten i alla fall. Och Det var snyggt. Och ni, du hade motmedel va? Ja. Snyggt. Ja det. Och vi andra roterna försökte ju se genom all rök. Ja. Det gick inte så jag sköt inte där. För jag fick inte låst på någonting. Jävla täta skott där.
Så vi tog faktiskt varv till där. Ja. Då skulle man kanske gjort robot 75 på första roten då. Ja, det ryckte som fan efter ert anfall. Det syntes i princip ingenting alls när vi gick in. Vi tar om där. Ja, och det ryker lika mycket. Ja, precis. Har du fått helikopterna då? Nej, jag vet inte vad jag sköt på. Jag sköt på två grejer. Ja, men det är en helikopter kvar här. Den dog där. Helikopterna är borta. Det är bara lastbilar här. Och här står ju luftvärnet. Mm. Så att det skulle jag säga att helikopterna är utslagna. Sen fick vi ju en frysning för Björn eller Silver där då. Sen var ett hårdvaru. Det var inte tråkigt. Men... Fick ni några varningar från båtarna här ute eller? Tänkte inte på. Jag vet inte varför den inte sköt, om ni låg för lågt eller vad. Nej, därför fanns inget. Men vi låg mellan dalarna ute. Ja, precis. Jag tänkte att den ändå låste på liksom. Ja, vi hade ju motmedel också. Så att... Ja. Det var inget jag märkte i alla fall. Jag märkte ingen, motverkan. Men vad fan var det jag träffade andra varvet där då? Jag träffade ju någonting. Jag fick inte ihjäl. Jag träffade någonting här borta. Fordon. Mm, det var något. Vi hamnade inte vägen för Eriks. För Erik skulle in där med va? Ja, men de kom in emellan. Här. Vi ska se här. De... Vi hann ju ta upp och gå om. Och de låg emellan vårat anfall där. Här har ni skjutit. Så ni är på väg bort. Här är ju Jeffsy och Winst på väg in där. Och sen så kommer ju blå 5 här då bakom just nu. Och hade någon taktik som var vad då? Ja, precis. Vi delade upp det så att första roten skulle gå på artilleri och andra roten skulle gå på luftvärnet. Och då första roten knappa in nya koordinater så vi skulle få en brytpunkt på varje grupp om varsin sida om vägen där. Gick vi med två kapslar BK90 var. Bägge rotorna. Och det kommer väl våra. Så det ser väl kommer som det att de gick ungefär när de skulle. Det är ju fint. Det flog ju jättebra där va? Ja. Och så fällde Oakley där på luftvärnet. Och du ser att de är också helt borta. Var det också BK90 eller? Det är också BK90. Ja, ni var tre som kom in eller? Precis. Stick försvann på vägen. Det var styrelsemöte. Ja, rysk hackarattacken och sånt där var det. Jag ser det skjuter ganska mycket där på Oakley, men det klarar sig i alla fall. Ja, det var det finkalibriga stridsvagnar och den som sköt här. Ja. Här. Ja, just det. Vi hade också ettan i varje roten och försvann i stickta, men vi gick med störkapslar på där, så det kan ju också ha gjort att båten inte låste, men vi kan också vara för långt ifrån den här båten för att den ska låsa på oss. Ja, för att de hade lite längre räckvidd, men de, det är klart det är bara den där bubblan där. Ja. Sen så gick vi vänstra. Vi visste att röd skulle komma in. Så har vi gått rakt norrut ifrån vårt anfall, så har vi ju gått rakt in i rött när de kommer. Så vi gick ett vänstervarv och kom upp. Sen som ni var inne på så kom ju Winston och Jeffsy där en andra gång då. Så de var väl hyfsat nere oss, men det var inga större problem tror jag. Nej, okej. Okay. Sen samlade vi ihop, stötte ihop med pack och så vi samlade hela divisionen och gick hem och landade alla på en gång där. Snyggt. Det gick bra som jag bedömer det. Nu då? Nu kommer vi till röd då. Nu blir det skoj. Ja, vi bestämde oss för att ha RB75 tung och störkapslar. Ja. De ville prova det. För att det var ju lite civilister i vägen. Det är ni som kommer här va? Ja. Så vi tappade Lash i start. Det blev en liten överkorrigering i första svängen. Men han kommer lite senare. Okej. Okay. Och ja, vi kommer in. Hur hade ni fördelat målen här då? Vi går på de två båtarna som var vid vår målpunkt. Och sen en rota mot luftvärnet. Ja. Okej. Okay. Första roten mot båtarna. Så det blev väl att jag klippte båda båtarna. Chupli fick iväg en robot och sen den andra kom lite väl sent. Och luftvärnet var ju väldigt vasst så han tappade högervingen. Tyvärr. Och sen Siva rensar lite allmänt. Alltså ni kom ganska nära för att gå med robot 75. Ja, alltså det går inte. Man ser ingenting. Så vi var extremt nära för 75 år. Okay. Så de är inte bra just nu. Ja.
Och så och sen... gick vi vänster ut för att vi ville undvika de där båtarna. Och vem kommer här då? Här kommer röd 5 sen. Röd 5. Okej. Okay. Hur hade ni tänkt då röd 5? Vi körde raketer mot de båtar som var kvar, va? Och första roten tog den vänstra och den andra roten tog den högra. Och efter anfall vänster varv. Så, och så sköt vi och sänkte. Ja. Ja. Jag svängde lite höger och sen till vänster för att undvika luftvärnet. Då gick det riktigt bra. Ja. Vi sänkte båtarna. Ni kommer också ganska nära in över målet, va? Ja. Ja, det är ju raketanfall. Och antipansarraketer funkar väldigt bra på fartyg. Ja. Och då kan man ju som manövrera ända fram till man skjuter, va? Det är ganska bra. Mm. Jag har mina 304, de åkte lite åt fel håll. Men de kom tillbaka och ramlade ihop sig. Ja, det var ju full kusten. Ja. Fast åt fel håll. Jag sa full kusten och så gjorde de det fast åt fel håll. Ja, ja. Så kan det vara. Men vi samlade ihop oss och åkte hem och landade och... Ja, då var det en förlust över mål då och... Ett hål var det. Eller ett serverlag. Ja, precis. Och först hem och landa, det var väl gul. Femma. Mm. Och sen kom väl gänget här allt efter och trillade ner. Det var ju synd att röd 5 hade en gruppchef som var färgblind. Får kalla mig gul 5 lite då och då också. Det förenklar inte saken. Det är för att du brukar flyga i gul. Ja. Ja. Jag undrar vad gul är på mig på vår flygplats. Ja, just det. När vi skulle starta. Så att det var lite, blev lite fel där, om man säger. Ja. Övriga tillägg eller är vi nöjda? Ja, det var kul. Men just det där med fartygsmål, vi kanske ska testa någon gång att vi har en spaningshörna som ger lite mållägen till attacken. Alltså, så att de kan lägga ut en M5 och sen justera in skjutningen. Gör man det 8 och 7, BX 8 och 7, gör man det när man sitter i maskinen liksom? Eller? Ja, det kan man göra. Okej. Okay. Mm. Det funkar jättebra faktiskt. Och har man gjort det ett antal gånger, jag la BX-punkter idag, funkar jättebra. Ja, det gör det. Det är inte alls svårt på så sätt. Och sen man skjuter robotarna en och en, inte i klump. Ja, jag sköt båda på, nu hade jag bara ett mål, Lasse. Ja, okej. Okay. Så jag sköt båda på en gång. Mm. Och det funkar jättebra. Alltså här ser man ju hur... Jag ser om jag får med det här. Var är den där rackaren? Jo, här kommer mina robotar. Så de ligger en sjua där och sen svänger de ju in där. Ja. Och sen så pang, slår de målet. Så du, ja, visst. Om man tittar på de här målen här ute då, så hade man ju kunnat lägga antingen sjuer här ute. Mm. Där. Eller på insidan hade det ju också gått. Ja, när man kommer i anfallsriktningen som ni gjorde här uppe, så har du kunnat lägga en sjua där för att styra in mot den båten. Men det är ju som Uno sa, du måste ju ha ekot och lägga din åtta på båten. Och om man då hade gjort en målfördelning så att säga, från norr till syd. Mm, det gjorde vi ju. Det hade vi. Ja. Men det blir svårt om ni kommer och skjuter i nabbläge, för att då styr man ju egentligen bara mot... Mm. Ja, det är ju quick release bara, så att båten inte var reda på närmaste mål. Ju. Precis, så då. Ja, men så hade vi sett alla målen och ändrat M5 i varje flygplan, va? Så ska den väl gå mot dem då? Nej, ja, M5 har väl ingen betydelse i det här fallet? Nej, M5 är bara en navigeringspunkt, va? Det är ingen anfallspunkt. Ja, men... Du måste lägga en BX8 för att den ska gå mot den. Ja. Men nu hade vi ju en M5 som låg långt upp i norr här egentligen, va? Ja, den låg väl på första båten eller andra båten, jag kommer inte ihåg. Nej, den låg... Eller här ute till och med. Ja, långt norrut låg den. Ja, okej. Okay, långt söder om ringarna för oss, så att säga. Det hade för den låg nog här uppe. Ja, och så låg båtarna rördes ju, va? Ja, visst, det är klart de gjorde det.
Och då men man måste ju se målen så att säga och ändra antingen M5 eller då en BX8 på målet och sen en 7a ovanpå det. Då gäller det att hinna med det där på 90 km in. Ja, det är riktigt. Ja, vi får öva med på det. Ja, får vi göra. Toppen, snyggt. Bra jobbat allihop. Ja, snyggt jobbat.